Vemod. Herre min jäklans. Jobbigt. Ja. Tung. Mm. Där i knäna. Jaje. Vi har allt. Vi i skolan kan bjuda på det mesta. Sök in. Jag tänkte spela en låt som jag faktiskt har skrivit en gång. Och det tycker ni är roligt. Men den var ju så fruktansvärt ledsen. De här låtarna är ju jätteglada om man jämför med den. Man får lära sig på viskolan att lära sig att skilja från privat och personligt. Låten jag hade tänkt spela, oj, den är jätteprivat. Den får ingen höra. Det går inte, det gör vi det, det gör vi. Eftersom den låten jag tänkte spela istället är den absolut nyaste och den är inte helt färdig, vad jag tänkte. Visa mig var du växte upp när du var ett litet barn. Så visa mig. Nej, vi gör så här, vi gör så här. Thank you.